två. Kör! De är iväg i kvällens första lopp, Artgarden spaloppet. Mycket snabb ut till ledningen nummer 6, Global Undercover. Längre utifrån 5, Double Knight och 7, Dinjo. Galopp i starten 1, Denkos, Lucky, Chilab. Mitt i den första svängen med nummer 6, Global Undercover i ledningen. Då har vi galopp för 5, Double Knight. Fram i rygg på ledare nummer 3, Conway Streamline. Lucka till tredje invändigt som är 7, Dinjo. Vi har det bakom som fjärde på innerspår 8, Crossfire Simone. Först i andra spår en bit ner, 4, Cool Moves. Följd av 2, Andover Hudson. 500 meter gick på 19,5 på ledaren 6, Global Undercover, som har 1500 meter kvar. Allra sist i fältet där återkommer 5, Double Knight. I ledningen nummer 6, Global Undercover, som bakom sig har 3, Conway Streamline i rygg. Fortsatt framåt först i andra spår, 4, Cool Moves. Där bakom i andra utvändigt nummer 2, Andover Hudson. Fram i tredje utvändigt nu 5, Double Knight. Som tredje på innerspår har vi 7, Dinjo. Fjärde invändigt 8, Crossfire Simone. Knappt 1200 meter kvar då, närmar sig 1000 meter. Varvet på 21,6. Strax ut på slutrundan då med nummer 6, Global Undercover i ledningen. Snett utvändigt 4, Cool Moves. I rygg på ledaren 3, Conway Streamline. Andra utvändigt för 2, Andover Hudson. Tredje utvändigt 5, Double Knight. Tredje invändigt av 7, Dinjo. Fjärde invändigt 8, Crossfire Simone. Så ser fältet ut när vi ska ut på den sista bortre. Det är drygt 700 meter kvar. I längdens ledning nummer 6, Global Undercover där framme. Leder med 4, Cool Moves, snett utvändigt. Där bakom följer på innerspår 3, Conway Streamline. I andra spår 2, Andover Hudson. 1500 meter på 20,2. Strax in i slutsvängen med nummer 6, Global Undercover i halva längdens ledning med 4, Cool Moves utvändigt. Där bakom på innerspår 3, Conway Streamline. I andra spår 2, Andover Hudson. Då provar 5, Double Knight Attack i tredje. Men som tvåa i tredje spår 8, Crossfire Simone. De är väl samlade när vi kommer in för upploppet här i kvällens första lopp, Artgarden spaloppet. Nummer 6, Global Undercover i ledningen. I vida spår 5, Double Knight. Längre ut 8, Crossfire Simone. Men det är 6, Global Undercover med grepp här, kort för mål. Vi inleder kvällen med 6, Global Undercover. Resultat lopp 1, Artgarden spaloppet. Här segrade nummer 6, Global Undercover, Carl-Johan Jeppsson. 2 blev 8, Crossfire Simone, Bo Falsig. 3 nummer 5, Double Knight, Peter Untersteiner, ordningsföljd 6, 8, 5. Segrande Global Undercover är uppfödd av Global Farm AB Nacka Strand.
ägd av stall Kennys andelshästar 55, tränad av Björn Goop, körd av Carl Johan Jeppsson. Vi hälsar kretsen kring kvällens första vinnare, Global Undercover, välkomna till prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda. Carl Johan Jeppsson, han vinner några dagar på det fina sport Art Garden. Lite arken och lite lotion och lite dylikt och sånt där. Det passar väl bra det här? Jajamän. Hur är din hy? Ja du, jag tror att den är under kontroll, va? Är det spelat på vintern mycket kallt och varmt och att man, det spricker lite i ansiktet? Ja, men man får smörja in sig, vet du. Du, hur mycket bättre har du blivit på alltså startsystemet, voltstart, de sista tre åren, helt ärligt nu? Nej, det vet jag inte. Det får nog andra bedöma. Men det är klart att ju mer man kör, ju bättre timing får man in, helt klart. Va? Men... Har du nischat det lite? Att du liksom provar, tar gärna en omstart liksom för att bygga upp det där varumärket som en startkusk? Absolut inte. Det är dyra böter och det, man har inte råd att liksom vara för nära linjen, utan... Man får köra med lite marginal men ändå ha bra fart när man säger kör. Men visst har du en duktig gammal startkusk i bilen med dig ibland kring Värmland? Ja, Micke. Jag tänkte på den äldre mannen. Ja, Leif Berggren. Ja. Ja, han var, kunde få iväg dem från start. Han har gett ett tips. Nej, det har han inte. Men man får titta på dem som är duktiga och försöka och utvecklas på det man kan bli bättre på. Vad hade du för feeling kring den här hästen då? Nej, fin häst, värmde bra och... De hästen var väl förberedd, sa Anna där som sköter, och ja, hon hade rätt. Det var jättefin och trevlig häst att köra. Som catcher flänger man runt på många olika banor. Nu blir du får styrning av din Färjestad-kollega Björn Goop. Är det lite extra att vinna med liksom sina kollegor på hemmabanans hästar? Det är ju naturligtvis kul när man får chansen att köra. Och topptränare Björn är ju... Han har utvecklats som tränare. Han hyllas ofta som kusk, men han har ju haft ett fantastiskt år som tränare och jag är ju nästan i topp där. Va? Så att det är kul när man får chansen att köra åt han och när det går bra också. Då. Grattis! Och nu ska du på spa några dagar. Ja, det blir skönt. Kul! Tack! Och vi ska prata med representant från Art Garden Spa. Vad heter du? Emma. Hur är läget, Emma? Jättebra. Trevligt med trav. Vad gör du på jobbet? Jag står i receptionen. Varför är din arbetsplats det bästa man kan komma till i spaväg? Men det är ett väldigt stort spa och det är uppbyggt på de fem elementen, så det är väldigt harmoniskt. Elementen? Ja. Värme, vatten, vind? Ja, typ trä, eld, jord, metall och vatten. Du kan också komma dit, tror jag. Ja, det låter kul. Ja. Vart ligger det här? 15 minuter från centrala Göteborg. Så Hisingen. Hisingen? Ja. Nära och bra. Jättenära bra. Kul att ni är här. Ja, tack. Kul att vara här. Och här kommer då kvällens första segreflering i Art Garden spaloppet nummer 6 Global Undercover, ägd av stall Kennys andelshästar 55, tränad av Björn Goop, körd av Carl Johan Jeppsson.